Jag tycker inte alls om det. Jag har ju med vilotid och körtid och allting att göra det här. Det tar ju tid. Allting tar tid. Du såg oss polisen nu i tullen. Har vi full buss här? Hur lång tid tar det att gå igenom den? Nej, det gillar vi inte. Rolf Schmidt kör buss på sträckan Köpenhamn-Malmö och har fått vänja sig vid gränskontrollerna vid Öresundsbron. Men från och med 4 januari kan han bli tvungen att själv utföra ID-kontroller av sina passagerare. Jag har ingen kompetens alls. Jag vet inte ens hur de ser ut. ID-korten eller passen. Det kan vara förfalskare, vad som helst. Så det är inte bra. Lagen om ID-kontroller föreslås börja gälla från den 21 december och kan börja tillämpas strax efter nyår den 4 januari. Tanken är att kontrollerna ska gälla i 6 månader åt gången med 2 veckors karenstid innan regeringen kan fatta nytt beslut. Åtgärderna som regeringen vill få möjlighet att besluta om är krav på identitetskontroller vid transporter med buss, tåg och passagerarfartyg till Sverige. Och för de företag som inte uppfyller kravet om ID-kontroller väntar sanktionsavgifter. Resebolagen kontrollerar ju redan biljetter och då bör man också kunna kontrollera ID-handlingar. ID-kontrollerna kommer att innebära stora påfrestningar för resenärer och arbetspendlare i Öresundsregionen. På Kastrup kommer resenärerna från 4 januari att tvingas kliva av tågen, gå igenom passkontrollen för att sedan ta nästa tåg. Men exakt hur alla kontroller ska utformas, vem som ska utföra dem och hur sanktionerna ska se ut kan regeringskansliet inte svara på. Det här har varit ett svårt beslut att fatta. Vi är väl medvetna om att det här kommer att leda till ökad olägenhet för er. Samtidigt så vill vi förebygga en situation som när det gäller flyktingsituationen som kan komma bli ännu svårare till våren om vi inte gör någonting. Både Scandlines och Swebus som trafikerar Öresundsregionen ställer sig mycket kritiska till regeringens förslag. Rolf Schmidt tycker inte att ansvaret för ID-kontroller ska ligga hos transportörerna. Det är ju regeringen som har sagt till om det här. Då får ju de fixa det också. Tycker jag. Det är ju inte företagets problem egentligen.